Gaming, Muffin här. Och idag har vi lite musik till. Det är jättebra. Nu har vi lite musik, jag hoppas ni hör den. Det hoppas jag. Jag måste kanske prata lite högre. Men nu ska vi köra upp där här igen. Min lilla kalender. Se, vi visade 3 förra gången. Kanske borde ha tittat på videon så kanske jag hade hittat det. Vi ska se. Ska inte. Här är det. Då kör vi. Pappa, mamma, alla går i dansen. Pappa, mamma, alla går i dansen. Skit i den där ljuset. Okej, ska vi se vad vi ska prata om idag. Gunghäst. Sånt kommer jag ihåg när man var liten. När man fick. Och det som är bra med en julbok är att det är väldigt goda minnen. Väldigt sköna minnen. Det är jättesköna minnen. Den här lilla saken. Det dåliga är... Det är inte bra den här. Den kan både brinna upp som min kompis Tia säger. Jag tänkte egentligen säga det bla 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 till användarljuset. Bla bla. Men den här tänkte det som är dåligt med den är man kan gunga ska man göra illa sig. Det jag tycker är dåligt, det jag tycker nu. Det andra är bara vad andra tycker. Det är det andra tyckte. Jag glömde bort det. Men det är det andra tycker. Det jag tycker är att det inte finns kvar längre. Och det jag tycker är bra är den är väldigt fina minnen. Egentligen var det här allt. Dagens gamer är ska vi se vad jag skriver. Vad heter det? Sorry, Anti-Wally. Titta in där gärna. Ni får ha det så jävla gött. Ha det gött. Det här var Matt Gaming. Börja likea och kommentera videon. Så ses vi verkligen imorgon och nästa vecka. Ni får ha det så jävla gött. Här då.